Är du en person som vill vara med på en expansiv resa och gillar ett innovationsföretag som har en småländsk entreprenörsanda? Vi på Pelle Group är en av de ledande leverantörerna i Norden av inrednings- och förvaringsprodukter i hemmet. Nu söker vi en innesäljare till LG Collections som är en del av vår koncern. Har du ett proaktivt arbetssätt och alltid ett affärstänk i det du gör så tror vi att du kommer trivas hos oss. Här får du jobba med ett härligt gäng. Så är du intresserad, hör av dig till oss.